Nu så ska vi gå vidare i programmet och lyssna till den här mannen, Olof Lund, som är bokaktuell. Vad jag pratar om när jag pratar om fotboll heter den. En applåd för Olof. Tackar. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är ju ett välbekant ansikte. Du har ju figurerat i mediebranschen i 20 år runt omkring. Ja, det är korrekt. Då började som 20 år sedan började som praktikant på Expressens nöjesavdelning. Och första artikeln handlade om att Pippi Långström sökte en stark Adolf i någon uppsättning av Staffan Götestam. Det var Pernilla Wahlgren. Jag minns det än. Ja. Och nu sitter du här i Expressens monter. Förra året blev du vald till årets sportjournalist. Du är inte praktikant längre med andra ord. Du driver en jätteframgångsrik podd och du har debuterat precis nyligen nu som krönikör också i Dagens Industri. Ja, stämmer. Och så är det en bok då om fotbollssverige. Det låter som att det är ganska mycket nu. Ja, det är ju rätt mycket, men det är ju samtidigt så roligt så att då är det inte så svårt att jobba mycket. Och egentligen så var det mer när jag gick till TV4 för 10 år sedan och startade sajten fotbollskanalen.se. Då var det mer jobb än vad det nu. Nu är det mest är ju lustfyllt. Mm. Och lustfyllt kan jag tänka mig att fotbollssommaren kanske har varit. Det har ju hänt en hel del. Det var ju OS-succé. Innan det var det inte lika stor EM-succé. Nej. Men hur skulle du vilja sammanfatta fotbollssommaren? Ja, men EM var ju ändå en liten besvikelse. Även för att man kanske inte kan ha allt för stora förhoppningar på Sverige i ett stort mästerskap. Så visade ju ändå Island och Wales och Nordirland att man kan med små resurser åstadkomma någonting. Och trots allt disponerade ju Sverige en av världens bästa spelare i Zlatan Ibrahimovic och man fick ju inte till det, så att ja, det var väl lite smolk. Sen födde jag ju OS från hemmaplan och där man ju fick se det här med små marginaler att söndagens landslag som floppade förra sommaren i VM och förlorade, slog förvisso Sydafrika, förlorade 1-5 mot Brasilien. Det var väl ingen som trodde på den OS-succé som det blev till slut. Och positivt för damerna, men lite mer negativt för herrarna. Mm. Ja, vi kommer prata mer om våra två landslag lite senare. Först tänkte jag att vi skulle fokusera på boken som du har gett ut. Där avslöjar du en hel del detaljer kring spelet bakom kulisserna i svensk fotboll. Och hur har den här boken tagits emot? För det är ju inte bara snälla ord om man säger så i den. Nej, det är det ju inte. Det är väl blandat. Jag har i och för sig fått väldigt mycket respons både från bokens läsare och liknande som mejlar och så, som är väldigt positiva folk man möter. Så det är klart att en del av dem som blir granskade är ju inte jättenöjda. Jag menar, Lars och Lagell vet jag inte är jättenöjd. Nej. Och även en del andra. Tidigare ordförande där. Ja, tidigare ordförande i Svenska fotbollförbundet. Även Erik Paulsson. Som äger, han ägde tidigare Peab, det är hans bror som äger Peab, han äger Fabege, byggherre och som ju byggt Friends Arena och på något sätt håller det närmast konkursmässiga förbundet under armarna med lite almos. Och han var inte helt nöjd när det kom ut i boken i juni och någon nära honom framförde att jag skulle vara utan jobb till höst. Men än så länge jobbar jag. Är du ute på marknaden? Nej, men jag är ju än så länge jobbar jag, så Erik Paulsson har inte lyckats än. Så nej. Får vi väl se var det slutar. Mm. Så att den typen av grejer stöter man ju på och det är klart att det får man leva med. Mm. Du skriver en hel del om Svenska fotbollsförbundet. Efter att ha läst boken så sitter jag nästan kvar med en känsla av att förbundet är nästintill, om inte lika skurkaktiga som toppskiktet inom FIFA och UEFA. Hur mår svensk fotboll egentligen, skulle du säga? Nej, men om man tittar på demokratin och hur fotbollsförbundet fungerar så är man ju inte jättelångt från FIFA och UEFA. Det är ju klart att det är ju inte på samma nivå och det är inte liksom, framförallt i FIFA har det ju varit en del av en väldig korruption. Det finns ju inte i svensk fotboll på det sättet. Men det jag vänder mig mot i svensk fotboll när man sätter sig på höga hästar är ju att man, ja men det är ju samma män, för det är nästan bara män, som styr och de styr på ett sätt som man styrde Sverige förr i tiden helt enkelt. Jag brukar säga att idrottsrörelsen
är den enda delen av svenska samhället som inte är avreglerad. Och med det menar jag inte att det behöver alltid med automatik vara positivt att man avreglerar Televerket och SJ och liknande. Men jag tror att man behöver förändras för att fortfarande vara en folkrörelse som verkligen är en demokrati. Och det är man inte idag. För att det finns många exempel på det i boken, att man rensar ut folk som har andra åsikter, man dansar efter Svenska Spel, man, vad Svenska Spel säger eller vad mäktiga klubbar säger, precis så gör man, och man trycker ner mindre krafter helt enkelt. Mm. Och det tycker jag är lite nedslående. Mm. UEFA har ju nu bara nyligen fått en ny president i form av slovenen Alexander Seferin. Och efter det så kom det ganska snabbt uppgifter ifrån norsk media om att Sverige hade varit med och gjort någon slags typ av kohandel där. Har det blivit utrett nu? Kan du berätta vad det är vi vet om det? Ja, men alltså det som är en norsk tidning som heter Josimar som har skrivit väldigt mycket om det här, att Sverige och tre andra nordiska länder, Danmark, Norge och Finland, redan den 3 juni så deklarerade man att man stöttade den här helt okända slovenen som liksom på internationell nivå inte funnits. 3 juni går man ut med det. Och då vet man inte ens vilka som ska ställa upp. Först den 20 juli ska liksom vara sista dagen för att anmäla sin kandidatur. Men då har liksom svensk fotboll alltså 6 veckor i förväg valt kandidat, en helt okänd sloven. Och det framkommer ju att man har varit lite utsatt för påtryckningar från en nära rådgivare till nye FIFA-presidenten Gianni Infantino. Och i utbyte mot detta ska bland annat Sverige då ha fått löfte om att Karl-Erik Nilsson, ordförande i Svenska fotbollförbundet, ska ha fått en plats i UEFAs exekutivkommitté, och Norden ska få EM 2028. Och det här är ju naturligtvis svårt att leda i bevis, men det är ju den här typen av kohandel som förekommer, därför att det är inte en öppen process. Men varför håller man på så här? Varför lär man sig inte av sina misstag? Det har ju uppdagats gång på gång allt det här fifflet. Så varför fortsätter man? Är det för att det är så stora pengar det har att göra med? Pengar och förmåner och makt. Och sen får man ju inte vara... Det är ju samma sak i FN. Jag brukar säga när jag pratar om FIFA och FN, men lät Inga-Britt Ahlenius bok, den förra riksrevisorn som jobbade för Ban Ki-moon i FN. Läs hennes bok om FN. Ja, ungefär så korrupt är det i FIFA och FN. Internationella organisationer är så. Eller när Sverige ska ta sig in i FNs säkerhetsråd så framkommer det ju ändå att man gör tjänster eller man bidrar på olika sätt till andra länder. Det är... Nu vill Sverige att EM, ja då måste man kohandla. Mm. Men däremot det jag eftersträvar är ju att en svensk ordförande för ett fotbollförbund kunde ju visa något som är i perioder ändå varit en hyfsad svensk gren, civilkurage. Mm. Man kunde ju gå fram och säga att ja, men vi gör det här kohandeln för att eller vi avstår från ett EM i Norden 2028, för vi vill inte vara en del av den här kohandeln. Vi vill inte byta ett ordförandeskap till en helt okänd sloven som verkar vara inblandad i lite konstiga, tveksamma affärer. Mm. I din bok så berättar du vad som hände när du hade avslöjat vad tidigare ordföranden i Svenska fotbollsförbundet då, Lars-Åke Lagrell, hade i lön och även hur den lönen hade bestämts. Och då fick du ett telefonsamtal hem där han, jag var ju inte med då så jag vet ju inte om han skrek eller bara var bestämd, men orden han sa var i alla fall: jag vill aldrig mer tala med dig, du får aldrig mer ringa mig, aldrig. Och det, jag som journalist tänker så här, men tänk om alla i vårt samhälle reagerade så där när de blir granskade. Är man så ovan inom fotbollsrörelsen att bli granskade, att man kan med och liksom ringa och göra det samtalet? Ja, så ovana är de. Sen får man ju också sätta det i sitt sammanhang. Det var 3 dagar innan han skulle ha en 3 dagar lång avtackning efter 30 års tjänst svensk fotboll. Det är klart att det var ett regn på hans parad som han inte gillade. Att jag berättade att ingen i styrelsen i förbundet hade en aning om vad ordförande tjänar. Ingen hade en aning om hur lönen ens sattes. Alltså, han hade 300 000 om året. Han jobbade
han var väl förtjänt av de pengarna, men jag saknade öppenheten. Så att han blev väldigt, väldigt arg, och mina barn minns fortfarande det telefonsamtalet eftersom jag var hemma. Och han ringde från Istanbul, han hade inte behövt använda mobiltelefon, så högt skrek han. Och, han var, men jag menar det, Erik Hamrén har ringt hem och skrikit, det händer liksom. Jag utgår från att andra journalister är med om det är företagsledare eller politiker. De blev förbannade för att de vill inte ha den typen av granskning. Nej. Du skriver även en hel del i boken, så fokuserar du ju på turerna kring Friends Arena, bygget utav det, där då stat, näringsliv och den ideella idrotten har mötts i en inte så lyckad kompott som du beskriver. Men varför är just den härvan en så stor del av din bok? Varför tycker du att, varför har du valt att ha med den så centralt när du vill skildra din syn på fotbollssverige? Ja, men dels tycker jag det är fascinerande att jag fick fram en ny historia, att Friends, den här antimobbingorganisationen som får namnet av Swedbank, för Swedbank vill liksom distansera sig lite från arenan. Ja, då vill inte förbundet ha det namnet, Friends. Därför dels Lagrell tycker inte om att, vad ska jag säga till mina liksom internationella kollegor, Friends, vi vill ha något mer aggressivt namn eller något fint företagsnamn. Och Mikael Sandtoft, som då är generalsekreterare för förbundet, han gillar inte att Friends har belyst att det finns mobbing inom idrotten. Han upplevde nästan att Friends liksom pekade ut idrotten som ett problem, när han menar att jo, men de flesta som idrottar blir inte utsatta för mobbing. Så att bara det tycker jag är intressant. Och sen, det var ju bara en liten del av allt du berättar kring Friends Arena. Ja, sen är det ju, jag menar, Att hela den här härvan med mutor och med liksom pengar som försvinner. Jag menar, man kan säga att alla vann. De som byggde det, de vann, för de fick bygga hela arenastaden, plus de finns massa mark. Solna stad, fattar inte varför de kvider, även om de betalar lite pengar. Så jag menar, de har fått en helt ny stadsdel med arbeten och allt vad det innebär. Och Järnhusen, deras mark blev värdefull. De enda som sitter med Svartepetter är Svenska fotbollförbundet, deras medlemmar. För inte nog med att man blev av med alla pengar som när man sålde Råsunda. Dessutom sålde man Råsunda till en enda aktör utan att ta in anbud från någon annan aktör. Så säljer inte jag ens min lägenhet. Jag menar, och vem köpte Råsunda? Jo, samma aktör som byggde Friends, det vill säga Peab, Erik Paulsson, han som vill att jag ska vara utan jobb nu i höst. Ah, det är liksom en jävla röra som får en att skämmas lite. Mm. Ja, det är en röra, verkligen. Och ni som vill veta mer, det står ju utförligt om det här i boken också. Och jag frågade ju dig förut hur svensk fotboll mår. Men vad säger du om jag frågar hur svensk sportjournalistik mår? Jag tycker att svensk sportjournalistik mår väldigt bra om man ser till ett 15-årigt perspektiv. Jag brukar 2000, år 2000 är ett märkesår, för att då övertygar Lars Östling, en man som inte har fått tillräckligt cred, Aftonbladets ledning, att satsa på en sportbilaga, att förstå att sport säljer. Det är revolutionerande. Samtidigt så är det två killar här i Göteborg, Mattias Göransson och Tobias Regnell, som drar igång Offside Press. Finns i en monter där nere. Och liksom skapar en ny typ av journalistik. Samtidigt så är det en man som heter Anders Nettebrad, som nu är på Expressen, som fattar kraften i fansen. Så han samlar massa fansajter. Han är själv AIK-are. Så han samlar AIK-are som finns på nätet, och Malmö FF är det som heter Svenska fans, som på något sätt bidrar till digitalisering. Allt det har bidragit till att svensk sportjournalistik har blivit mycket bättre. Det betyder dock inte att vi inte kan bli ännu mycket bättre. Jag tycker vi, den granskning som finns här, är vi alldeles för dåliga på det. Ja, även du jag. Efterfrågar ju verkligen det. Att det inte ska vara bara rapporterande, utan det måste också vara granskande och ifrågasättande journalistik. Vi måste lämna planen, och liksom allt från huliganproblematik till fans kontra poliser till hur klubbar styrs och ekonomi och så. Ja, vi är alldeles för dåliga på det. Vi har varit alldeles för lata, och ja, jag tycker att vi i perioder har varit alldeles för svassat kring Zlatan, ja. Och ja, på många sätt liksom varit svaga. Men jag tycker ändå att trenden är åt rätt håll, att man ändå gör väldigt mycket bättre sportjournalistik än vad man gjorde tidigare. Mm. Nu när du ändå nämner Zlatan, så kan vi prata om Zlatan. Och du jämför ju bevakningen av honom med den av kungahuset. Har du ja, gjort? Men det, så är det. Men kan journalistiken och det uppdraget bevaras när man blir så beroende av en person som sportjournalisten och sportjournalistiken har varit av Zlatan?
Nej, det är klart att det är ett problem och man... Att man i, om jag säger i min roll som att vi jobbar på TV4, men det är klart att vi vill ha honom till studion efter en match. Om vi har sänt en landskamp samtidigt kanske man hamnar då i problem om någon av oss säger någonting negativt kring honom eller att han blir arg. Så att det är ju svårt. Sen har jag aldrig, det är aldrig någon av mina chefer som sagt till mig, ja, men Olof, sluta ställ frågor till Zlatan. Mm. Det har du inte. Men jag ser ju problematiken kring både kvällstidningar och liknande, och jag menar DN och Dagens Industri som gör långa intervjuer med honom. Visst, de kan ju ställa frågor, men de ska ändå skriva om hans parfym eller det här Vitamin Well som Dagens Industri skrev om. Så jag fattar ju, och jag har ju själv gjort intervjuer där man är styrd av Nike och det ska synas någon sko i bakgrunden. Så att det är ju ett problem, och egentligen de enda som riktigt kan leva upp till det är ju SVT, Sveriges Radio, som de är inte beroende av någon. De hade kunnat vara mycket tuffare än vad de är. Och även fall vi andra också behöver bli tuffare. Mm. När jag har sagt till kompisar och kollegor att jag ska intervjua dig, så är det en majoritet av alla som säger, jaha, ja, men det är ju han som inte gillar Zlatan. Mm. Varför har folk den uppfattningen? Och är det så att du inte gillar Zlatan? Nej, det är det inte. Jag tycker han är en fantastisk fotbollsspelare. Full av beundran för hans livsresa. Från Malmö, enkla omständigheter, till miljardär och så. Så att jag tycker det är otroligt häftigt. Liksom som en, hela hans resa skildrar på något sätt hur Sverige har förändrats under de här åren. Men det har ju blivit så att det finns liksom någon slags... Folk klarar inte av att hålla två saker samtidigt. Att man både kan belysa det kritiska med Zlatan, att Vitamin Well, eller att han hoppar på mig och säger att han njuter av att jag får ont i magen. Mm. Det tycker jag är fel. Men jag måste ju också kunna tycka att han är en fantastisk fotbollsspelare. Men det är väldigt få i Sverige som verkar klara att hålla de två grejerna. Så då blir det automatiskt att jag trycks över i facket att jag hatar Zlatan. Eller de som då tycker så härligt att du är så kritisk mot Zlatan. Och just den presskonferens som är mest omskriven var frågade Zlatan. Jag frågade Zlatan om hur viktigt är det för dig att ha att satsa på affärsverksamheter efter karriären. För mig är inte det en kritisk fråga, det är en helt öppen, relevant fråga. Så att, nej, jag förstår inte det. Men det har blivit så. Jag tycker inte illa om Zlatan. Nej. En kort Zlatan-fråga till bara. Går det att mäta vilken effekt han har haft på svensk fotboll och vilket arv han lämnar efter sig nu när han lämnar landslaget till exempel? Ja, det går det ju. Det finns ju dels man gjorde en undersökning som jag har i boken som jag inte kan i huvudet, men liksom hur man mäter från det att han slår igenom till idag. Ja, men liksom hur många mer spelare som kommer med samma bakgrund som han, och där man ser att det har vuxit enormt. Mm. Och att jag tror att han har betytt mycket, att de har det sett upp till honom, men också att svenska tränare har förstått att man kan inte behandla alla på exakt samma sätt. Vi kan inte vara det här kollektiva. Lite det vi kanske går tillbaka till nu under Janne Andersson, att man, där finns ju närmast någon slags folkhemsk dröm under att gå tillbaka till Lars Lagerbäck och den här liksom fotbollen, 11 byggklossar, alla likadana. Mm. Ja, jag tänkte att vi har 4 minuter på oss kvar. Ja. Tänkte vi skulle nämna... Det är lång tid om man jobbar på TV4 mellan reklamen. Vi brukar ha... Man har 25 sekunder på sig ibland. Ja. Sen. Ja, vi för detta kollegor på TV4 för att förklara. Landslagen då. Om man ser på OS-succén. Vilken effekt tror du det här kommer ha på damfotbollen? Det har ju varit till exempel i Allsvenskan, det har varit jättesvårt att få upp publikantalet. Snitt är väl någonstans runt 820-830 personer som tittar på plats alltså. Det är inga höga siffror och sådär. Men vad tror du? Tror du att det kommer... Jag tror att man får liksom dra ut perspektivet lite, och att på lång sikt tror jag att det är fantastiskt att unga tjejer får förebilder på ett annat sätt än vad de bara fick för 10-15 år sedan. Att de kan se upp till Lotta Schelin eller Lisa Dahlqvist eller Hedvig Lindahl, och att det kommer liksom ge effekt om 10-15 år. Mm. Just nu är det största problemet att allsvenskan för damer inte har något mediaavtal. Man försöker sända själv, vilket innebär att man får ingen exponering. Och därmed försvinner, och man får inga pengar. Det är väldigt, väldigt tufft. Och då i detta tidevarv att få ett genomslag helt enkelt. Och jag tror att man måste se det på
på sikt, att liksom om man tittar hur det ser ut för 10 år sedan, 20 år sedan, så har det hänt enormt mycket. Men jag kan förstå att man saknar tålamod för att man vill att det ska hända till nästa år. Mm. Och det kommer det inte göra. Pia Sundhage och landslaget, de har ju kvalificerat sig till EM i Holland nästa sommar. Och Sundhage som innan OS sa att hon skulle köra kvalet, men sen kanske inte förnya i december. Hon vill förnya nu. Jag tror att hon kommer att få förnyat. Kommer det vara henne hon som leder laget? Ja, hon kommer att leda laget. Det vore fel annars. Men jag tror att det hade varit fel om hon hoppade av nu ett drygt halvår innan EM. Det är bättre att hon får köra och så byter man efter det så att säga och ger henne möjligheten att liksom kröna sin satsning. Det är ju, var väldigt kul att hon fick till OS-silvret även fall spelet var lite knackigt. Och i EM nästa år finns ju möjligheter även fall man med, det kommer en del unga spelare från de här generationerna som vann F19 EM två gånger. Så att på det sättet så tycker jag att det ser positivt ut att Sverige ändå. Sen är ju Tyskland med i EM och det är 9 raka förluster i mästerskap. Det finns någon mental spärr där när de möter Tyskland, så att det kanske inte blir mer än silver. Nej. Men silver är ju inte illa. Nej. Och alldeles sista frågan. Jan Andersson då och herrarna. VM-kval. Kommer de att nå? Kommer de komma till Ryssland? Ja, det vore en bragd större än när han tog IFK Norrköping till SM-guld om Sverige nådde Ryssland. Med tanke på att det är Frankrike, Holland i gruppen. Även Bulgarien, Vitryssland. Väldigt, väldigt tufft. En poäng mot Holland var väl okej. Största testet kommer nu i oktober. Luxemburg borta, Bulgarien hemma. Måste bli 6 poäng. Men det är ju en spännande resa och det är ju liksom en ny epok och utan Zlatan Ibrahimovic och med Lars Lagerbäck i en roll. Och där måste man ju berömma Jan Andersson som är så prestigelös att ta in kanske den hetaste tränaren som finns i Sverige just nu, Lars Lagerbäck, och tar in honom. För risken är ju att det går bra att alla kommer säga att det var Lagerbäcks förtjänst, men att Jan Andersson är så prestigelös, det imponerar. Ja, nej, men det imponerar. Mm. Du kommer att befinna dig där nere för att signera böcker, ja, för de som är intresserade av det. Ja, precis. Och journalistik måste leva och därmed måste in med stålar, helt enkelt. Det är så enkelt. En applåd för Olof Lund. Tack så mycket, Olof. Tack. Tack.